Jonathan Podas. Gift, sambo eller singel? Singel. Ålder? 31. Nummer på tröjan? 64. Position i laget? Back. Moderklubb? Kiruna HC. Bästa egenskap som hockeyspelare? Träningsvilja. Bästa egenskap som person? Förbannad. Vem blir årets utropstecken i laget? Bergström. Vem vinner poängligan i laget? Bergström. Vem bestämmer hemma hos dig? Jag. Vad gör du ledig idag? Golf. Vad gör dig riktigt, riktigt glad? Golf. Varför ska man kolla på KK i höst? Fartfylld hockey. Om du fick bestämma för en dag, vilket beslut skulle du ta då? Pass. På vilken plats slutar KK när serien är slut? Femma. Vad gör du 5 september? Då är jag på väg till Polen. Hur slutar premiärmatchen mot Antuna? 3-1. Hälsning till fansen. Nu kör vi.